Hallå? Var är ni? Spotta ut termometern och kom och sätt er här. Det är dags för lite pop-in-tv. Ja, det är jag som har tagit över det. Ja, för vad ska man ha massa ungar till när man kan göra allting själv här? Det är ju skönt med distans och slippa sitta bredvid massa folk som snackar massa skit. Ja, nu ska det bli lite ordning här. Vi stänger ner allt. Slänger ut alla. Bara jag i rummet. Jag har fixat hemsidan här så det går att ladda upp filmer här. Klicka här, ladda upp direkt från mobilen. Inga problem. Och sen har jag en liten chatt här. Man kan chatta med mig. Eller mig. Nu ska vi kolla om det har kommit in några video. Nej, inga video inne. Då får jag väl som vanligt stå för underhållningen. Köra lite dans. Då blir det dans här med mig. Det blev ju lite roligare program nu när jag fick ta över det hela så att säga. Men vill ni vara med så bara skicka in lite filmer här. Ingen fara om ni inte gör det. Jag kan göra fler dansvideos.